Varmt välkomna till Slutspelsextra i samarbete med Garant, där vi är mitt uppe i finalserien och ska ladda upp inför match 3 som spelas i Ängelholm på torsdag. Det ska vi göra, och vi ska göra det med våra finska backar Ilari Melart och Mika Koivisto. Välkomna. Tack, tack, tack. Hörrni, igår vann ni match 2 här hemma i Vida Arena. Det stod där med 2-0 i matchserien. Hur skönt känns det att ha försprånget mot Rögle inför 2 bortamatcher, Mika? Of course, it helps us to be in the lead to nothing, but we gotta recognize that we haven't won anything yet, so we need to keep working hard and do all the small things right, and then we give ourselves chance to win the third game. Vad säger du, Larry? Ja, jag håller med. Det är så viktigt de här 2 matcherna hemma, men samtidigt så är det jättemycket kvar av serien. Först i 4 som gäller. Mika, du har ju spelat 11 matcher nu de senaste 23 dagarna. Vad gör du för att hålla kroppen igång? Days off like today. Just try to not think about hockey at all. Yeah, of course, I'm doing my rehab things and recovery things as good as possible. Ilari, du har ju fått titta på de senaste 5 matcherna från omklädningsrummet. Hur har det varit? Ja, tråkigt såklart. Men bra att lagen har spelat bra. Jag tycker att killarna har sett ut riktigt bra. Eller Mika är lite nervös på isen, men annars så har det sett ut ganska bra. Hur kul ska det bli och få gå ut och köra din första SM-final på torsdag? Ja, jag längtar för den. I hope that he's not as nervous as me. Yeah. Vad hoppas du kunna komma in och bidra med i den här finalserien? Ja, jag tycker att ungefär detsamma som jag har gjort hela tiden som jag har varit här. Att stärka i defensiven, och sen hoppas jag på att bidra också i offensiven med skottet och så ungefär vad jag försökte göra hela tiden. Vi har ju kunnat se det här på is nästan var och varannan dag, stå och vässa skottet ytterligare. Är du redo för att kliva in i den här finalserien och visa vad skåpet ska stå? Ja, absolut. Man har inte så mycket att göra här i Växjö nu, så varför inte vara här på ishallen och vara på isen lite mer? Mika, du har ju spelat många avgörande matcher, OS, VM, SM-liga, och du har vunnit VM-guld, SM-liga-guld. Hur fint har det varit att utöka medaljsamlingen med ett SM-guld? Of course, chance to win something, it's always special, and I think everyone's playing hockey because they want to win something, and now we have a good chance. Du känns otroligt lugn på isen. Hur pass bra trivs du med att spela såna här avgörande matcher? I think maybe it's just slow. I'm not calm on the ice. That's probably the thing. Hörrni, Rögle har bjudit på bra spel, men det är ni som har gått segrande ur båda matcherna här. Vi kan ju anta att det är ett ganska revanschsuget Rögle som kommer ställas på isen i Ängelholm på torsdag. Vad kommer att krävas för att inte släppa in dem för mycket i den här matchserien? Ja, vem vill svara? I think you can have that one. You have probably more energy. Yeah. Hur jag har upplevt slutspel tidigare, så är det varje match är lite tuffare än den senaste, så det är kanske inte så mycket att man förändrar någonting, det är bara att man gör de sakerna bättre och mer fokuserat och koncentrerat, och det tror jag att jag är ett nyckel imorgon också, eller på torsdag också. Hur viktigt blir det att hålla sig till ert spel och tvingas Rögle till att dra ner tempot och hålla dem utanför de vassa målchanserna? I think we can't trust that what we have done these 2 games earlier, that's not gonna be enough. We gotta push a bit more, be more clear when we dump the pucks and go forecheck, when it's time to hold on the puck. We gotta be smart on those if we wanna get the third win.
Mm. Två matcher är som sagt spelare. Vi ska ta och titta lite hur det har sett ut. Det var Ludvig Nilsson här i Forslund. Så här gör de indirekta inledningen. Möjlighet att få igenom skottet första gången. Han försöker en gång till. Då fastnar den på Saide framför kassen och det där är det nära. Då är det mål för Växjö som tar ledningen med 1-0. När Persson skickar det där och det är retur för Nyfalk. Faktiskt rakt ut på Jack Drury. Polin från det hållet och så är returen för Josefsson och det där var kalasläge där. Saide får smaka lite på sin egen medicin där. Dropp var ingen vidare den här gången och då blir det en chans för Andrew Kaloff med en backhand. Och det där går upp i ramen. Pontus Holmberg flippade pucken, tar tillbaka den också. Och då kommer ett backhand att sluta Holmberg. Och den sitter på övervåningen bakom Rifalk. Och Växjö har återtagit ledningen mitt i den tredje perioden. Pontus Holmberg är matchvinnaren för Växjö Lakers som leder finalserien 1-0 i matchen. Stjernborg möjlighet att göra någonting, men det är styrning där av Martin Lundberg. Spelar bra för Folin som lägger för styrning och pucken i mål! Emil Pettersson! Final hemman Aktell, Joel Persson igen. Joel Persson skaffar sig i det här läget. Och Rifalk klarar högt upp med högerhanden. Här är Holmberg och så är det en mål! Pucken i mål! Pucken går i mål! Nu så kommer det här läget som Kjellgren kan klara från Ryfors. Går Joel Persson, Emman Aktell. Det är skottet! Och Växjö har 2-0 i finalserien! Matchvinnare den här kvällen har du, Emman Aktell! Ja, under bara bilder och kul att se att det är många som kan kliva ut och avgöra också. Hörrni, liksom i semifinal 5 så var det cirka 70 lakejer här på plats igår för att komma och heja under uppvärmningen och även en bit in i första perioden. Hur annorlunda känns det att höra folk på läktaren som jublar och hejar under matchen helt plötsligt? It would be so much fun if there would be more people on the stands, but it is what it is. Like I think it's hard to even imagine if 80 people can make that kind of noise, what it would be if there would be full crowd. Vad säger ni om uppoffringen då? De kommer ändå hit och de får resa sig upp och gå mitt under första perioden. Och de tar sig ändå hit för er skull. Vad betyder det? Ganska mycket. Det är, liksom du sa, det är jättetråkigt att svårt att fatta att man kommer hit och sen man inte ens ser hela matchen. Så det är jättesynd för dem. Man skulle hoppas på att det är fler matcher som börjar så tidigt att åtminstone när man kommer hit så man får se hela matchen. Nu har ni två vilodagar här innan finalserien fortsätter. Och för att ni inte ska gå ner för mycket i varv så gav vi er en utmaning idag i Garants Challenge. Vi ska se lite hur den såg ut. Dagens utmaning går ut på att försöka få in så många av Garants maränger i munnen som möjligt. Den som får in flest vinner. Klara? Färdiga? Kör! You started too early. I didn't know it was a speed competition. One. Three. Yeah, but I put that one and it felt so awkward. I don't have a big mouth, so. Ja, och det var ju du, Hillary, som var solklar vinnare med 3 maränger där. Mika, 1 maräng. Vad hände? My mouth is much bigger when I gotta talk some stupid things, or how would you say it nicely, nice way. But I'm not in those eating challenges or those, I'm not that good. Jag hoppas ni gillar socker för det är ganska sött. Ja, jag tror att det är en anledning att man inte tog för många maränger. Det var 3 räcker för mig. Det var en bra förrätt innan lunchen är. Tomma magar också efter träning. Ja. Hörrni, vi ska avrunda dagens studioprogram. Hur kommer ni tillbringa de här 2 matchfria dagarna innan det är dags att åka till Ängelholm?
Ja, inte så mycket speciellt. Träna på morgonen och sen vila och vara med familjen och sånt. Så vara lite ute om det är bra väder och om inte så bara stanna hemma. Yeah, it's raining today, so I guess I gotta clean my apartment. Okej, hörni, stort tack för att ni gästade och fortsatt lycka till i finalserien. Tack så mycket. Tack.